till stolarna. Om bordet behöver torkas av så gör jag det. När Tracy kom till Sverige från USA fick hon först jobb inom vården men kände att hon ville testa något nytt. Och genom en studievägledare på Lärcentrum i Östersund fick hon tips om lärlingsutbildningen Aspiranten. En utbildning där fokus ligger på det praktiska. Jag är här för att lära mig reception och administration och konferens. Ja, det känns spännande att jag ska lära mig något nytt och träffa nya folk. Och jag hoppas att det ska leda till något jobb. OSD behövde lära upp ny personal inom reception och konferens, vilket passade perfekt. Tracy har bara varit här i en månad, men stormtrivs. Men det är klart, det finns ju alltid utmaningar. Utmaning, det är svara telefonen. Ja. Hur man ska svara och lyssna och kunna ge rätt svar. Och, ja, det är en utmaning. Ja.